Tjena Nuggets, välkomna, vad ska vi då? Ja just det, vi ska till högsta backen, så det här är viktigt. Rikt har du kvar? Tar man ett par? Hur många har du kvar? Hallå? Du kan få en nu. Ja, jag vill ha en. Jag tog två. Jag vill ha en. Vill ha en? Ja, men det är väl typ... ja, det är första gången. Men en sån här är typ 8 Red Bulls. Eller 6 Red Bulls, eller vad var det? Det är typ 8. Jag menar, ja. Så, nu fortsätter vi. Mot Hackstabacken! Ja, just det. Det är fys. Skriva fys. Visa Vedemål och Nordqvist hur fan man gör i backen. Ja. Eller hur? Intervaller. Hackstabacken! Ska vi köra utan tröja? Chicks dig ut. Ja, det är Vik i vårt hockeycamp, eller vad heter det? Cool. Hitta någon klubb bara så kör vi. Ska jag köra inomhuspris? Det är väl det? Hockeycamp. Det är A-hallen säkert. Här är den där lärmen utmanande. Det finns en klubba. Dra några i kruxet. Ribba. Vad har vi för sponsorer i år då? Täby Kopia AB. Bygg och fog. Fog och bygg. Täby, varför har vi den? Ica-konto. Ska vi gå upp och köra? Nej, det är askallt. Gud vad kreativt! Mål eller ett varv till? Hur känns det efteråt? Nej, det är riktigt tungt. Ja, jag håller faktiskt med. Första alltså, uppvärmningslöpet. Jag trodde jag skulle gå bort. Ja, nästan. Ja, det är 4% batteri kvar. Och vi är klara. Ja. Jag ska åka hem. Vad ska du göra? Jag ska till gymmet. Jag ska också till gymmet. Kör extra. Ja, vad fan fuskar du nu? Nej, men för det ben. Måste köra hela kroppen. Så man inte bara gäng stora ben. Det är sant. Ja, ja. Syns på... Syns sen. Så, hej då, Lennart.